Ja, och så här är det då. Hösten har ju faktiskt kantats av debatter om rasistiska nidbilder. Först handlar det om Tintin i Kongo. Och nu gäller det den lilla svarta barnboksfiguren Lilla Hjärtat som också har blivit film. Och vi ska säga det att efter anklagelserna så har faktiskt författaren Stina Wirsén beslutat sig för att sluta rita henne. Vi ska kolla på ett inslag. Ruta, skärp dig. Det är inte ens något vatten kvar. Vilka pussar. Många. Blöta. Mm. Anders Jakobsson, välkommen hit. Medförfattare till Sune och Bert-böckerna. Mm. När du ser figuren då här i den här filmen, reagerar du då? Tänker du att det är en nidbild? Nej. Varför inte det då? Nej, jag har ju ingen tradition av att du tittat på sådana nidbilder. Eller, jag tror inte ens vi har det här i Sverige. Nej. Att, som i USA exempelvis, där det var ju väldigt vanligt förekommande. Både på film och i bokform. Okay. Så att jag ser fyra karaktärer som är fantastiska. Vad tänker du om debatten då? Den har ju faktiskt böljat och rasat om vartannat hela hösten. Det är ju som vanligt. Vad när det gäller kulturdebatten i Sverige, det är väldigt ängsligt. Okay. Mm. Och sen är det också en sak som är väldigt vanligt. Man ska kasta rasist på höger och vänster. Till slut så finns det ingen, så har det ju ingen betydelse överhuvudtaget. Mm. Tror jag. Nathan Hammerberg, välkommen hit. Jag vet att du har ju varit med i ett antal, rätt många föräldrar som gick ihop i ett upprop då när den här framförallt filmen och filmaffischen kom då. Vad är det du vänder dig mot med Lilla Hjärtat? Jag vänder mig mot att det just är en rasistisk stereotyp. Och jag måste ju säga att vi har en ganska lång tradition av så här, både villunderhållning i Sverige där man gjorde sig lustig på afrikaners bekostnad, på judars bekostnad, på muslimers bekostnad, på ursprungsbefolkningens bekostnad. Mycket av det har försvunnit, det är jättebra, men det är jättehistorielöst att påstå att det inte finns. Och jag tycker att man kunde ju tagit exemplet ur den här filmen där Lilla Hjärtat försöker koka sin vän ja, och skildras som en kannibal. Det för mig är ett väldigt rasistiskt exempel. Mm. Och sen vill jag bara säga, ingen har hittills i den här debatten som jag känner till, och jag har läst ungefär 150 inlägg i olika kulturtidskrifter. Mm. Ingen har påstått att Stina Wirsén är rasist. Absolut alla inte. Och det ska vi säga väldigt tydligt. Och då tycker det jag att Anders Jakobsson säger att såhär, folk slänger anklagelsen rasist. Det är helt nonsens. Sen en till sak bara. Att säga att det är så ängsligt eller politiskt korrekt antar att du menar. Ängsligt. Okej, okay, men folk har ju sagt att vi som kritiserar det här är någonstans mentalt besläktade med Ayatollah Khomeini och fatwa mot Salman Rushdie. Mm. Vi har blivit kallade för inkvoterade kvasiforskare. Väldigt många forskare som har uttalat sig, men ingen är inkvoterad vad jag vet. Och så vidare. Så att, då, det är inte ängsligt. Folk får ju säga vad som helst. Och vad är det du tycker blir ängsligt då? Är det att man inte... Jag tycker att det blir ängsligt när det tolkas in på de här karaktärerna att hon råkar vara en svart hudfärg. Då finns ju även två av dem ser ut som djur. Och jag visade faktiskt en snutt för min treåring, en av mina sex barn då, som jag har. Och så frågade jag, tycker du att det är någon som ser konstig ut här? Mm. Ja, det tyckte han faktiskt. Det var en. Då var ju hon en liten skär som han inte riktigt visste om hon var en kanin eller var en tjej med flätor. Så att, jag tror att det är viktigt att se sitt sammanhang. Man kan ju inte lägga... Menar, hur ska man beskriva ett barn med ett etniskt ursprung från Afroamerika eller Afrika? Hur ska man i bild beskriva det? Hur skulle man ha gjort det istället alltså, i den här boken? Jag ska inte göra massa reklam, men jag har med mig... Ja, här är ett gäng böcker här nere i mina fötter. Ja. Jag har gått igenom ett 50-tal böcker som har, av alla från Eva Susso, Gunnar Gräs, Pelle Forshed, Joanna Hellgren. Det finns hur många som helst som i år, alltså det är ett 10-tal titlar som har skildrat svarta barn. Och det är ingen svart svensk som jag vet som har kritiserat de här. Så påståendet att folk direkt reagerar så här, rasism,
Det är nonsens. Men jag tänker ändå på det här med nidbild som Anders var inne på. Kan det inte vara så att det som är som du uppfattar kanske någon annan inte uppfattar? Nej, vi vet ju att det finns många delade meningar om den här figuren. Men det här påstås att om jag visar, för, alltså, jag visar andra Wirsén-filmer och läser böcker för min son. Jag har inget problem med Wirsén överhuvudtaget. Nej. Det är bara den här bilden jag har problem med. Men det är just den vi har kritiserat. Inte annars hur svarta skildras. Och ett argument har varit att man måste få skildra svarta och det blir ängsligt. Men det har ju folk gjort hur mycket som helst. Så det är inte det som är problemet. Men jag tänker på det här som Soran Ismail sa för 2,5 år sedan och försökte förklara att det handlar ju jättemycket om alla har rätt till det här landet. Och det, den grejen kommer vi inte komma till genom att skrika på Sverigedemokraterna på en gata. Utan den kommer vi komma till i bibliotek, i skolor. Att vi kan visa att en familj kan se ut hur som helst. Men beskriv för folk som du tycker inte har fattat av. Ja, nej, jag menar med den här figuren. Vänta, Nathan, jag menar med den här figuren. På vilket sätt tycker du att det är en nidbild då? Ja. För de som inte har hängt med. Vad är det du tycker det är? Alltså, det är en massa ikoniska bitar. Då, så här. Den är kolsvart, inte brun. Mm. I alla skildringar som jag ser i färg där vita människor skildras, som kallas vita, då skildras de ändå som skära. Om det inte är svartvitt så. Och det här svarta, det kommer från att i blackface-tradition så har vita människor gjort sig lustiga över svarta och målat sig med svart. Med kol. Det är därför som man ikoniska bilden av svart ser svart ut, snarare än mörkbrun eller ljusbrun. Och får jag förklara? Mm. Det handlar om att förstärka skillnaden. De är så mycket annorlunda som det kan vara. Precis som att vi ofta försöker förstärka skillnaden mellan kön av någon idiotisk anledning. Men vi är ju annorlunda och jag tycker inte... Ja, du är annorlunda från mig, det är sant. Men, alltså, jag tror men, inte... ja, men nu får jag prata. Tack. Men vi är annorlunda och jag tror inte ett barn där som det avsett att titta eller läsa en bok ens funderar över att just Lilla hjärtat är... skiljer sig från de övriga tre. De är ju fyra olika mustiga, fantastiska karaktärer som visar på, precis som Stina vill, eller har velat då, att på mångfald och på ett färgrikedom. Och det är lite det Stina har sagt. Hon har ju skickat ett mejl till oss. Det är väldigt långt så vi har inte kunnat läsa upp det. Men hon har ju sagt att avsikten har varit att skapa en stark förebild. Precis. Budskapet är att vi är alla lika olika oavsett ålder, kön och hudfärg. Ingen är sitt utseende. Ja, men det har blivit en väldigt besatthet. Jag håller ju med om såklart att det är jättebra att skildra mångfald och så vidare. Och hennes intention misstror jag inte för en sekund. Nej. Jag tror inte att hon har menat att så här, nu ska jag trycka ner svarta barn. Mm. Men det är så här, om någon skulle teckna ett judiskt barn med krokig näsa som håller på och gnider sina händer. Då, så det, men tycker du att det är samma sak? Ja, krokig... för det första så tycker det, ja. Och du kanske inte ser det för att du är medveten om att det finns en judisk stereotyp som är väldigt kränkande. Och det är jättebra att du vet det. Och, ja, jag är medveten om blackface-stereotypen också. Men det är jättebra. Och då måste ju vi få artikulera vad vi har för problem med det. Och då får man inte förlöjliga så kallas att man är liksom vill mörda Salman Rushdie helt plötsligt. Nej, det blir högt tonläge även när det handlar om det. Det höga tonläget har inte vi kommit med. Vi har inte sagt någon är rasist. Vi har inte ropat på censur. Ingen har sagt men vad är målet då? För jag tänker, nu har hon faktiskt sagt att hon tecknar inte den längre. Var det ert mål eller var det att få en debatt? Vårt mål var att hon skulle teckna om den så att det inte var så stereotyp. Jag kan visa. Nej, men det är censur. Det är fruktansvärt kultur. Censur, men det att man ska gör vi hela tiden. Be om en statlig myndighet om råd. Men jag har inte bett om statlig myndighet. Nej, men varför? Det dödar ju en kulturarbetare som dessutom tror sig få rasiststämpeln på sig. Och det varför är så det? Vanligt att det slängs rasist hit och dit. Det gör det. Det görs. Har du någon som blivit utsatt för rasism? Ja, jag. När då? Har du blivit utsatt för rasism? Nej, jag har inte busat, förlåt. Jag hörde inte vad jag sa. Jag har inte busat rasism. Nej. Jag har blivit anklagad för rasism. Jag har muslimer i släkten och så vidare. Den här debatten kommer fortsätta, jag lovar. Det är slut för ikväll. Tack så mycket.